Orion-serien från JE Elektronik, ett bra och prisvärt alternativ för enkel fjärrstyrning. Häng med, ska jag berätta mer. De här handsändarna från JE Elektronik, de finns i IP67 och IP65-klassad och även en IP40-klassad kapsling. De har en rad olika funktioner, framförallt så skiljer de i antalet knappar. Som ni ser, den här IP65-klassade modellen har fler knappar och den finns även i större modeller än den här. Den här modellen den är uppladdningsbar, medan den här då har utbytbara batterier. Den här kan fästas med ett bältesklips och till den här finns det då tillbehör som laddare, halsrem och bältesklips med mera. De här handsändarna är enkla men robusta och för enklare applikationer, till exempel starta och stoppa en pump, öppna en dörr, slå på en vinsch, starta en pump och så vidare. Enkel men robust fjärrstyrning som måste fungera helt enkelt. Som mottagaralternativ så finns det den här IP-klassade kapslingen. Den här innehåller upp till 4 reläer beroende på modell, finns i en rad olika matningsspänningar. För den som vill ha fler utgångar finns det en modell med 16 reläer och det finns också en variant som kan monteras på DIN-skena om man har trångt om utrymme till exempel. Mer information om de här produkterna, titta in på vår hemsida www.induwireless.com eller slå en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!